Hello and welcome to part two of the Horsewood race number three. I hope you like this one as well. Thank you very much for all the positive response I got for the first one. Warmed my heart. Thank you. I hope you will like this one as well. This is cars without sound. So I will just put music or human fart sound over it. So yeah, hope you enjoy.
0,22. Oj. Per Savin. Det är till och med en sån prispall här ju. Snygg, ja, en av världens tyngsta förmodligen. Får man ställa sig. Häng mot halsen. I örat. Jag tror att jag inte filmar. Häng den i pungen. Nummer 2. Med en diff på 0,12. Oj. Det var inte mycket. Har vi Gabby. Jag öppnar där annars. Sen har vi första kvar. Den är rätt sjuk. En diff på 0,03. Det är rätt så bra. Tycker jag här vi kan bära fram det själv. Nils Gullbrand. Självklart har vi ett extra pris med. Snabbaste var. En tid på 57,91. Snabbaste tid i hästveda 2021. Johan Peltonen! Upp med priserna nu! Passa på att futta. Tack arrangören också. Återigen stort tack till deltagare, publik, funktionärer. Tack stort. Applåd för arrangörerna! Bra jobbat! Hej! Ja, vem är intresserad?